保持 Håll 保持 Håll 保持 Håll 保持 Håll 邀请 Inbjudan 邀请 Inbjudan 邀请 Inbjudan 邀请 Inbjudan 习惯 Beställnings 习惯 Beställnings 习惯 Beställnings 习惯 Beställnings 森林 Skog 森林 Skog 森林 Skog 森林 Skog 飞行 Flyg 飞行 Flyg 飞行 Flyg 飞行 Flyg 座位 Sittplats 座位 Sittplats 座位 Sittplats 座位 Sittplats 队长 Kapten 队长 Kapten 队长 Kapten 队长 Kapten 延迟 Fördröjning 延迟 Fördröjning 延迟 Fördröjning 延迟 Fördröjning 系 Fästa 系 Fästa 系 Fästa 系 Fästa 塔 Torn 塔 Torn 塔 Torn 塔 Torn 保持 Håll 保持 Håll 邀请 Inbjudan 邀请 Inbjudan 习惯 Beställnings 习惯 Beställnings 森林 Skog 森林 Skog 飞行 Flyg 飞行 Flyg 座位 Sittplats 座位 Sittplats 队长 Kapten 队长 Kapten 延迟 Fördröjning 延迟 Fördröjning 系 Fästa 系 Fästa 塔 Torn 塔 Torn 远 Långt 远 Långt 远 Långt 远 Långt 离开 Avvika 离开Avvika. 离开 Avvika. 离开 Avvika. 项目 Artikel. 项目 Artikel. 项目 Artikel. 项目 Artikel. 希望 Önskar.希望 Önskar 希望 Önskar
希望 önskar 门 port 门 port 门 port 门 port 国外 utomlands 国外 utomlands 国外 utomlands 国外 utomlands 飞机 flygplan 飞机 flygplan 飞机 flygplan 飞机 flygplan 板 styrelse 板 styrelse 板 styrelse 板 styrelse 借 bunden 借 bunden 借 bunden 借 bunden 雕像 staty 雕像 staty 雕像 staty 雕像 staty 远 långt 远 långt 离开 avvika 离开 avvika 项目 artikel 项目 artikel 希望 önskar 希望 önskar 门 port 门 port 国外 utomlands 国外 utomlands 飞机 flygplan 飞机 flygplan 板 styrelse 板 styrelse 借 bunden 借 bunden 雕像 staty 雕像 staty la kryddad la kryddad la kryddad la kryddad 外国人 utlänning 外国人 utlänning 外国人 utlänning 外国人 utlänning 自由 frihet 自由 frihet 自由 frihet 自由 frihet 距离 distans 距离 distans 距离 distans 距离 distans 建设者 byggare 建设者 byggare 建设者 byggare 建设者 byggare 压抑 sänka 压抑 sänka 压抑 sänka 压抑 sänka 无处 ingenstans 无处 ingenstans 无处 ingenstans 无处 ingenstans 保存 spara 保存 spara
保存 spara 保存 spara 带 bälte 带 bälte 带 bälte 带 bälte 垃圾 skräp 垃圾 skräp 垃圾 skräp 垃圾 skräp 辣 kryddad 辣 kryddad 外国人 utlänning 外国人 utlänning 自由 frihet 自由 frihet 距离 distance 距离 distance 建设者 byggare 建设者 byggare 压抑 sänka 压抑 sänka 无处 ingenstans 无处 ingenstans 保存 spara 保存 spara 带 bälte 带 bälte 垃圾 skräp 垃圾 skräp 回收 återvinna 回收 återvinna 回收 återvinna 回收 återvinna 短语 fras 短语 fras 短语 fras 短语 fras 浴室 badrum 浴室 badrum 浴室 badrum 浴室 badrum 借 låna 借 låna 借 låna 借 låna 领导 ledare 领导 ledare 领导 ledare 领导 ledare 代替 istället 代替 istället 代替 istället 代替 istället 百分procent 百分 procent 百分 procent 百分 procent 刷 borsta 刷 borsta 刷 borsta 刷 borsta Ning. Snarare. Ning. Snarare. Ning. Snarare. Ning. Snarare. Tudi. Landa. Tudi. Landa. Tudi. Landa. Tudi.Landa. 回收 Återvinna. 回收 Återvinna. 短语 Fras. 短语 Fras. 浴室 Badrum.
浴室 badrum 借 låna 借 låna 领导 ledare 领导 ledare 代替 istället 代替 istället 百分 procent 百分 procent 刷 borsta 刷 borsta 拧 snarare 拧 snarare 土地 landa 土地 landa 东 östra 东 östra 东 östra 东 östra 绅士 herre 绅士 herre 绅士 herre 绅士 herre 愉快 behaglig 愉快 behaglig 愉快 behaglig 愉快 behaglig 航空公司 flygbolag 航空公司 flygbolag 航空公司 flygbolag 航空公司 flygbolag 单程 enkel 单程 enkel 单程 enkel 单程 enkel 应有 tillfälligt av 应有 tillfälligt av 应有 tillfälligt av 应有 tillfälligt av 龙头 kran 龙头 kran 龙头 kran 龙头 kran 期望 förvänta 期望 förvänta 期望 förvänta 期望 förvänta 巨大 enorm 巨大 enorm 巨大 enorm 巨大 enorm 有声有色 imponerande 有声有色 imponerande 有声有色 imponerande 有声有色 imponerande 东 östra 东 östra 绅士 herre 绅士 herre 愉快 behaglig 愉快 behaglig 航空公司 flygbolag 航空公司 flygbolag 单程 enkel 单程 enkel 应有 tillfälligt av 应有 tillfälligt av 龙头 kran 龙头 kran 期望 förvänta 期望 förvänta 巨大 enorm 巨大 enorm 有声有色 imponerande 有声有色 imponerande
Bin. Kust. Bin. Kust. Bin. Kust. Bin. Kust. Jebu. Varken. Jebu. Varken. Jebu. Varken. Jebu. Varken. Cao. Gräs. Cao. Gräs. Cao. Gräs. Cao. Gräs. Haiyang. Hav. Haiyang. Hav. Haiyang. Hav. Haiyang. Hav. Yang. Får. Yang. Får. Yang. Får. Yang. Får. Rili. Kalender. Rili. Kalender. Rili. Kalender. Rili. Kalender. Lyguan. Hotell. Lyguan. Hotell. Lyguan. Hotell. Lyguan. Hotell. Shen. Gud. Shen. Gud. Shen. Gud. Shen. Gud. Zhongyong. Återanvändning. Zhongyong. Återanvändning. Zhongyong. Återanvändning. Zhongyong. Återanvändning. Qiji. Undra. Qiji. Undra. Qiji. Undra. Qiji. Undra. Bin. Kust. Bin. Kust. Jebu. Varken. Jebu. Varken. Cao. Gräs. Cao. Gräs. Haiyang. Hav. Haiyang. Hav. Yang. Får. Yang. Får. Rili. Kalender. Rili. Kalender. Lyguan. Hotell. Lyguan. Hotell. Shen. Gud. Shen. Gud. Zhongyong. Återanvändning. Zhongyong. Återanvändning. Qiji. Undra. Qiji. Undra. Guzhang. Fel. Guzhang. Fel. Guzhang. Fel. Guzhang. Fel. Youyi. Vänskap. Youyi. Vänskap. Youyi. Vänskap. Youyi. Vänskap. Lipin. Gåva. Lipin. Gåva. Lipin. Gåva. Lipin. Gåva. Kungfu. Ansträngning. Kungfu. Ansträngning. Kungfu. Ansträngning.
功夫 ansträngning 诚实 ärlighet 诚实 ärlighet 诚实 ärlighet 诚实 ärlighet 宝藏 skatt 宝藏 skatt 宝藏 skatt 宝藏 skatt 麻烦 problem 麻烦 problem 麻烦 problem 麻烦 problem 吹 blåsa 吹 blåsa 吹 blåsa 吹 blåsa 敲 slå 敲 slå 敲 slå 敲 slå 灵魂 själ 灵魂 själ 灵魂 själ 灵魂 själ 故障 fel 故障 fel 友谊 vänskap 友谊 vänskap 礼品 gåva 礼品 gåva 功夫 ansträngning 功夫 ansträngning 诚实 ärlighet 诚实 ärlighet 宝藏 skatt 宝藏 skatt 麻烦 problem 麻烦 problem 吹 blåsa 吹 blåsa 敲 slå 敲 slå 灵魂 själ 灵魂 själ 烦乱 upprörd 烦乱 upprörd 烦乱 upprörd 烦乱 upprörd 原谅 förlåta 原谅 förlåta 原谅 förlåta 原谅 förlåta 心 hjärta 心 hjärta 心 hjärta 心 hjärta 物 materia 物 materia 物 materia 物 materia 难以置信 otrolig 难以置信 otrolig 难以置信 otrolig 难以置信 otrolig 人的 mänsklig 人的 mänsklig 人的 mänsklig 人的 mänsklig 区域 område 区域 område 区域 område 区域 område 荒凉 öslig 荒凉 öslig
Huanglang. Öslig. Huanglang. Öslig. Jiegu. Resultat. Jiegu. Resultat. Jiegu. Resultat. Jiegu. Resultat. Tien. Fylla. Tien. Fylla. Tien. Fylla. Tien. Fylla. Fanluan. Upprörd. Fanluan. Upprörd. Yuanliang. Förlåta. Yuanliang. Förlåta. Xin. Hjärta. Xin. Hjärta. Wu. Materia. Wu. Materia. Nanyizhixin. Otrolig. Nanyizhixin. Otrolig. Rende. Mänsklig. Rende. Mänsklig. Chi. Område. Chi. Område. Huanglang. Öslig. Huanglang. Öslig. Jiegu. Resultat. Jiegu. Resultat. Tien. Fylla. Tien. Fylla. Anjing. Tystnad. Anjing. Tystnad. Anjing. Tystnad. Anjing. Tystnad. Gu. Dal. Gu. Dal. Gu. Dal. Gu. Dal. Leixing. Typ. Leixing. Typ. Leixing. Typ. Leixing. Typ. Yuyan. Språk. Yuyan. Språk. Yuyan. Språk. Yuyan. Språk. Fangmu. Beta. Fangmu. Beta. Fangmu. Beta. Fangmu. Beta. Jiashe. Anta. Jiashe. Anta. Jiashe. Anta. Jiashe. Anta. Yingjun. Stilig. Yingjun. Stilig. Yingjun. Stilig. Yingjun. Stilig. Wo. Bördig. Wo. Bördig. Wo. Bördig. Wo. Bördig. Yinci. Därför. Yinci. Därför. Yinci. Därför. Yinci. Därför. Jiaqi. Semester. Jiaqi. Semester. Jiaqi. Semester. Jiaqi. Semester. Anjing. Tystnad. Anjing. Tystnad. Gu. Dal. Gu. Dal. Leixing. Typ.
类型 typ 语言 språk 语言 språk 放牧 beta 放牧 beta 假设 anta 假设 anta 英俊 stilig 英俊 stilig 我 bördig 我 bördig 因此 därför 因此 därför 假期 semester 假期semester 组织 organisation 组织 organisation 组织 organisation 组织 organisation 伤害 und 伤害 und 伤害 und伤害 ont 整个 hela 整个 hela 整个 hela 整个 hela 跳 hoppa 跳 hoppa 跳hoppa 跳 hoppa 技术 räkna 技术 räkna 技术 räkna 技术 räkna 罐 burk 罐 burk罐 burk 罐 burk 防止 förhindra 防止 förhindra 防止 förhindra 防止 förhindra 定期 regelbunden 定期regelbunden 定期 regelbunden 定期 regelbunden 镜子 spegel 镜子 spegel 镜子 spegel 镜子 spegel 培养 tåg培养 tåg 培养 tåg 培养 tåg 组织 organisation 组织 organisation 伤害 ont 伤害 ont 整个hela 整个 hela 跳 hoppa 跳 hoppa 技术 räkna 技术 räkna 罐 burk 罐 burk防止 förhindra 防止 förhindra 定期 regelbunden 定期 regelbunden 镜子 spegel 镜子 spegel 培养 tåg 培养tåg
半。halv。半。halv。半。halv。半。halv。战争。krig。战争。krig。战争。krig。战争。krig。二十五美分硬币。fjärdedel。二十五美分硬币。fjärdedel。二十五美分硬币。fjärdedel。二十五美分硬币。fjärdedel。结束。slutet。结束。slutet。结束。slutet。结束。slutet。对待。behandla。对待。behandla。对待。behandla。对待。behandla。相信。tro。相信。tro。相信。tro。相信。tro。鬼。spöke。鬼。spöke。鬼。spöke。鬼。spöke。特技。lura。特技。lura。特技。lura。特技。lura。收藏。skörda。收藏。skörda。收藏。skörda。收藏。skörda。庆祝。fira。庆祝。fira。庆祝。fira。庆祝。fira。半。halv。半。halv。战争。krig。战争。krig。二十五美分硬币。fjärdedel。二十五美分硬币。fjärdedel。结束。slutet。结束。slutet。对待。behandla。对待。behandla。相信。tro。相信。tro。鬼。spöke。鬼。spöke。特技。lura。特技。lura。收藏。skörda。收藏。skörda。庆祝。fira。庆祝。fira。以来。eftersom。以来。eftersom。以来。eftersom。以来。eftersom。样式。stil。样式。stil。样式。stil。样式。stil。传统。traditionell。传统。traditionell。传统。traditionell。传统。traditionell。发展。tillväxt。发展。tillväxt。发展。tillväxt。
发展 tillväxt 祈祷 be 祈祷 be 祈祷 be 祈祷 be 西 västra 西 västra 西 västra 西 västra 开始 börja 开始 börja 开始 börja 开始 börja 洪水 översvämning 洪水 översvämning 洪水 översvämning 洪水 översvämning 灾害 katastrof 灾害 katastrof 灾害 katastrof 灾害 katastrof 地震 jordbävning 地震 jordbävning 地震 jordbävning 地震 jordbävning 以来 eftersom 以来 eftersom 样式 stil 样式 stil 传统traditionell 传统 traditionell 发展 tillväxt 发展 tillväxt 祈祷 be 祈祷 be 西 västra 西 västra开始 börja 开始 börja 洪水 översvämning 洪水 översvämning 灾害 katastrof 灾害 katastrof 地震 jordbävning 地震jordbävning 风 vind 风 vind 风 vind 风 vind 岩石 sten 岩石 sten 岩石 sten岩石 sten 仍然 fortfarande 仍然 fortfarande 仍然 fortfarande 仍然 fortfarande 灰 oska 灰 oska 灰Oska. 灰 Oska. 破坏 Förstöra. 破坏 Förstöra. 破坏 Förstöra. 破坏 Förstöra. 爆发 Få ett utbrott. 爆发 Få ett utbrott.爆发 Få ett utbrott 爆发 Få ett utbrott 晚餐 Middag 晚餐 Middag 晚餐 Middag 晚餐 Middag 内 Inuti 内inuti
Nej. Inuti. Nej. Inuti. Mäzang. Begrava. Mäzang. Begrava. Mäzang. Begrava. Mäzang. Begrava. Chula. Bortsett från. Chula. Bortsett från. Chula. Bortsett från. Chula. Bortsett från. Feng. Vind. Feng. Vind. Jänsi. Sten. Jänsi. Sten. Rengren. Fortfarande. Rengren. Fortfarande. Hui. Oska. Hui. Oska. Påhuai. Förstöra. Påhuai. Förstöra. Bafa. Få ett utbrott. Bafa. Få ett utbrott. Wanchan. Middag. Wanchan. Middag. Nej. Inuti. Nej. Inuti. Mäzang. Begrava. Mäzang. Begrava. Chula. Bortsett från. Chula. Bortsett från. Dianchi. Batteri. Dianchi. Batteri. Dianchi. Batteri. Dianchi. Batteri. Cishan Jigo. Välgörenhet. Cishan Jigo. Välgörenhet. Cishan Jigo. Välgörenhet. Cishan Jigo. Välgörenhet. Wancheng. Komplett. Wancheng. Komplett. Wancheng. Komplett. Wancheng. Komplett. Weilai. Framtida. Weilai. Framtida. Weilai. Framtida. Weilai. Framtida. Lei. Trött. Lei. Trött. Lei. Trött. Lei. Trött. Jiashi. Kör. Jiashi. Kör. Jiashi. Kör. Jiashi. Kör. Gan. Känsla. Gan. Känsla. Gan. Känsla. Gan. Känsla. Sudu. Fart. Sudu. Fart. Sudu. Fart. Sudu. Fart. Tui. Tryck. Tui. Tryck. Tui. Tryck. Tui. Tryck. Jiaoyan. Kontrollera. Jiaoyan. Kontrollera. Jiaoyan. Kontrollera. Jiaoyan. Kontrollera. Dianchi. Batteri. Dianchi. Batteri. Cishan Jigo. Välgörenhet. Cishan Jigo. Välgörenhet. Wancheng. Komplett.
完成 komplett 未来 framtida 未来 framtida 累 trött 累 trött 驾驶 kör 驾驶 kör 感känsla, gan, känsla, sudo, fart, sudo, fart, tui, tryck, tui, tryck, jiaoyan, kontrollera, jiaoyan, kontrollera. 成本 costa 成本 costa 成本 costa 成本 costa 翅膀 vinge 翅膀 vinge 翅膀 vinge 翅膀Vinge. System. Systemet. System. Systemet. System. Systemet. System. Systemet. Gångzi. Betala. Gångzi. Betala. Gångzi. Betala. 工资 betala 世纪 århundrade 世纪 århundrade 世纪 århundrade 世纪 århundrade 法案 spela teater 法案 spela teater 法案spela teater. 法案 spela teater. 真实 verklig. 真实 verklig. 真实 verklig. 真实 verklig. 世界 värld. 世界 värld.世界 ，world， 世界 ，world， 咬 ，bita， 咬 ，bita， 咬 ，bita， 咬 ，bita， 使 ，göra， 使。göra, sju, göra, sju, göra, kostnad, kosta, kostnad, kosta, vingar, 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 system, systemet. 系统 ，systemet， 工资 ，betala， 工资 ，betala， 世纪 ，århundrade， 世纪 ，århundrade， 法案 ，spela teater， 法案 ，spela teater， 真实。Verklig. 真实 Verklig. 世界 Värld. 世界 Värld. 咬 Bita. 咬 Bita. 使 Göra. 使 Göra.
其中 bland 其中 bland 其中 bland 其中 bland 古 gammal 古 gammal 古 gammal 古 gammal 机 maskin 机 maskin 机 maskin 机 maskin 测量 mäta 测量 mäta 测量 mäta 测量 mäta 神秘 mysterium 神秘 mysterium 神秘 mysterium 神秘 mysterium 简单 enkel 简单 enkel 简单 enkel 简单 enkel 墓 gräv 墓 gräv 墓 gräv 墓 gräv 工具 verktyg 工具 verktyg 工具 verktyg 工具 verktyg 有价值 värdefulla 有价值 värdefulla 有价值 värdefulla 有价值 värdefulla 砖 tegel 砖 tegel 砖 tegel 砖 tegel 其中 bland 其中 bland 古 gammal 古 gammal 机 maskin 机 maskin 测量 mäta 测量 mäta 神秘 mysterium 神秘 mysterium 简单 enkel 简单 enkel 墓 gräv 墓 gräv 工具 verktyg 工具 verktyg 有价值 värdefulla 有价值 värdefulla 砖 tegel 砖 tegel 皇帝 kejsare 皇帝 kejsare 皇帝 kejsare 皇帝 kejsare 交通 trafik 交通 trafik 交通 trafik 交通 trafik 按 tryck 按 tryck 按 tryck 按 tryck 笔友 brevvän 笔友 brevvän 笔友 brevvän
笔友 Breven 落后 Eftersläpning 落后 Eftersläpning 落后 Eftersläpning 落后 Eftersläpning 网 Mot 网 Mot 网 Mot 网 Mot 外 Yttre 外 Yttre 外 Yttre 外 Yttre 飞机场 Flygplats 飞机场 Flygplats 飞机场 Flygplats 飞机场 Flygplats 铺平 Bana 铺平 Bana 铺平 Bana 铺平 Bana 认真 Allvarlig 认真 Allvarlig 认真 Allvarlig 认真 Allvarlig 皇帝 Kejsare 皇帝 Kejsare 交通 Trafik 交通 Trafik 按 Tryck 按 Tryck 笔友 Breven 笔友 Breven 落后 Eftersläpning 落后 Eftersläpning 网 Mot 网 Mot 外 Yttre 外 Yttre 飞机场 Flygplats 飞机场 Flygplats 铺平 Bana 铺平 Bana 认真 Allvarlig 认真 Allvarlig 迎接 Hälsa 迎接 Hälsa 迎接 Hälsa 迎接 Hälsa 增加 Öka 增加 Öka 增加 Öka 增加 Öka 然而 En 然而 En 然而 En 然而 En 昂贵 Dyr 昂贵 Dyr 昂贵 Dyr 昂贵 Dyr 失败 Misslyckas 失败 Misslyckas 失败 Misslyckas 失败 Misslyckas 文化 Kultur 文化 Kultur 文化 Kultur 文化 Kultur 类似 Liknande 类似 Liknande 类似 Liknande 类似 Liknande 孤独 Ensam 孤独 Ensam
Kudu. Ensam. Kudu. Ensam. Tau. Stjäla. Tau. Stjäla. Tau. Stjäla. Tau. Stjäla. Ji. Kyckling. Ji. Kyckling. Ji. Kyckling. Ji. Kyckling. Yngjie. Hälsa. Yngjie. Hälsa. Zengjia. Öka. Zengjia. Öka. Ranar. En. Ranar. En. Anggui. Dyr. Anggui. Dyr. Shibai. Misslyckas. Shibai. Misslyckas. Wenhua. Kultur. Wenhua. Kultur. Leisi. Liknande. Leisi. Liknande. Gudu. Ensam. Gudu. Ensam. Tau. Stjäla. Tau. Stjäla. Ji. Kyckling. Ji. Kyckling. Wanshan. Perfekt. Wanshan. Perfekt. Wanshan. Perfekt. Wanshan. Perfekt. Shixian. Inse. Shixian. Inse. Shixian. Inse. Shixian. Inse. Huo. Antingen. Huo. Antingen. Huo. Antingen. Huo. Antingen. Suiran. Fasten. Suiran. Fasten. Suiran. Fasten. Suiran. Fasten. B. Arm. B. Arm. B. Arm. B. Arm. 教练. Tränare. 教练. Tränare. 教练. Tränare. 教练. Tränare. 方向. Riktning. 方向. Riktning. 方向. Riktning. 方向. Riktning. 手术. Drift. 手术. Drift. 手术. Drift. 手术. Drift. 急. Pool. 急. Pool. 急. Pool. 急. Pool. 功率. Kraft. 功率. Kraft. 功率. Kraft. 功率. Kraft. 完善. Perfekt. 完善. Perfekt. 实现. Inse. 实现. Inse. 或. Antingen.
或 antingen 虽然 fastän 虽然 fastän b arm b arm 教练 tränare 教练 tränare 方向 riktning 方向 riktning 手术 drift 手术 drift 急 pool 急 pool 功率 kraft 功率 kraft 路线 rutt 路线 rutt 路线 rutt 路线 rutt 系列 serier 系列 serier 系列 serier 系列 serier 失去 tappar bort 失去 tappar bort 失去 tappar bort 失去 tappar bort 建议 föreslå 建议 föreslå 建议 föreslå 建议 föreslå 曲奇饼 kaka 曲奇饼 kaka 曲奇饼 kaka 曲奇饼 kaka 快活 glad 快活 glad 快活 glad 快活 glad 钻石 diamant 钻石 diamant 钻石 diamant 钻石 diamant 眨眼 tindra 眨眼 tindra 眨眼 tindra 眨眼 tindra 鼓 trumma 鼓 trumma 鼓 trumma 鼓 trumma 真 verkligt 真 verkligt 真 verkligt 真 verkligt 路线 rutt 路线 rutt 系列 serier 系列 serier 失去 tappar bort 失去 tappar bort 建议 föreslå 建议 föreslå 曲奇饼 kaka 曲奇饼 kaka 快活 glad 快活 glad 钻石 diamant 钻石 diamant 眨眼 tindra 眨眼 tindra 鼓 trumma 鼓 trumma 真 verkligt 真 verkligt
团圆 återförening 团圆 återförening 团圆 återförening 团圆 återförening 分离 separat 分离 separat 分离 separat 分离 separat 区别 skillnad 区别 skillnad 区别 skillnad 区别 skillnad 残废 handikappade 残废 handikappade 残废 handikappade 残废 handikappade 讲师 instruktör 讲师 instruktör 讲师 instruktör 讲师 instruktör 征服 erövra 征服 erövra 征服 erövra 征服 erövra 站 dopp 站 dopp 站 dopp 站 dopp 心爱 älskad 心爱 älskad 心爱 älskad 心爱 älskad 丑陋 ful 丑陋 ful 丑陋 ful 丑陋 ful 马 häst 马 häst 马 häst 马 häst 团圆 återförening 团圆 återförening 分离 separat 分离 separat 区别 skillnad 区别 skillnad 残废 handikappade 残废 handikappade 讲师 instruktör 讲师 instruktör 征服 erövra 征服 erövra 站 dopp 站 dopp 心爱 älskad 心爱 älskad 丑陋 ful 丑陋 ful 马 häst 马 häst 技术 teknologi 技术 teknologi 技术 teknologi 技术 teknologi 慢 långsam 慢 långsam 慢 långsam 慢 långsam 宽 bred 宽 bred 宽 bred 宽 bred 电话 telefon 电话 telefon 电话 telefon
电话 telefon 脑 hjärna 脑 hjärna 脑 hjärna 脑 hjärna 短 kort 短 kort 短 kort 短 kort 交换 utbyta 交换 utbyta 交换 utbyta 交换 utbyta 几乎不 knappast 几乎不 knappast 几乎不 knappast 几乎不 knappast 牵 leda 牵 leda 牵 leda 牵 leda 允许 tillåta 允许 tillåta 允许 tillåta 允许 tillåta 技术 teknologi 技术 teknologi 慢 långsam 慢 långsam 宽 bred 宽 bred 电话 telefon 电话 telefon 脑 hjärna 脑 hjärna 短 kort 短 kort 交换 utbyta 交换 utbyta 几乎不 knappast 几乎不 knappast 牵 leda 牵 leda 允许 tillåta 允许 tillåta 音乐家 musiker 音乐家 musiker 音乐家 musiker 音乐家 musiker 演出 utföra 演出 utföra 演出 utföra 演出 utföra 关心 vård 关心 vård 关心 vård 关心 vård 独立 oberoende 独立 oberoende 独立 oberoende 独立 oberoende 成为 bli 成为 bli 成为 bli 成为 bli 导体 dirigent 导体 dirigent 导体 dirigent 导体 dirigent 比赛 tävling 比赛 tävling 比赛 tävling 比赛 tävling 奖学金 gemenskap 奖学金 gemenskap
奖学金 gemenskap 奖学金 gemenskap 语音 röst 语音 röst 语音 röst 语音 röst 唱诗班 kör 唱诗班 kör 唱诗班 kör 唱诗班 kör 音乐家 musiker 音乐家 musiker 演出 utföra 演出 utföra 关心 vård 关心 vård 独立 oberoende 独立 oberoende 成为 bli 成为 bli 导体 dirigent 导体 dirigent 比赛 tävling 比赛 tävling 奖学金 gemenskap 奖学金 gemenskap 语音 röst 语音 röst 唱诗班 kör 唱诗班 kör 羞愧 skamsen 羞愧 skamsen 羞愧 skamsen 羞愧 skamsen 人群 folkmassan 人群 folkmassan 人群 folkmassan 人群 folkmassan 减去 minus 减去 minus 减去 minus 减去 minus 律师 advokat 律师 advokat 律师 advokat 律师 advokat 重 tung 重 tung 重 tung 重 tung 通讯 kommunikation 通讯 kommunikation 通讯 kommunikation 通讯 kommunikation 网站 hemsida 网站 hemsida 网站 hemsida 网站 hemsida 滑稽 komisk 滑稽 komisk 滑稽 komisk 滑稽 komisk 手提 bärbar 手提 bärbar 手提 bärbar 手提 bärbar 百万 miljon 百万 miljon 百万 miljon 百万 miljon 羞愧 skamsen 羞愧 skamsen 人群 folkmassan 人群 folkmassan 减去 minus
减去 minus 律师 advocat 律师 advocat 重 tung 重 tung 通讯 communication 通讯 communication 网站hemsida 网站 hemsida 滑稽 komisk 滑稽 komisk 手提 bärbar 手提 bärbar 百万 miljon 百万 miljon剧院 teater 剧院 teater 剧院 teater 剧院 teater 消失 försvinna 消失 försvinna 消失 försvinna 消失försvinna 句子 mening 句子 mening 句子 mening 句子 mening 涂料 måla 涂料 måla 涂料 måla涂料 måla 办公室 kontor 办公室 kontor 办公室 kontor 办公室 kontor 少数 få 少数 få 少数få 少数 få 明信片 vykort 明信片 vykort 明信片 vykort 明信片 vykort 经验 erfarenhet 经验 erfarenhet经验 erfarenhet 经验 erfarenhet 脏 smutsig 脏 smutsig 脏 smutsig 脏 smutsig 试图 se 试图se 试图 se 试图 se 剧院 teater 剧院 teater 消失 försvinna 消失 försvinna 句子 mening句子 mening 涂料 måla 涂料 måla 办公室 kontor 办公室 kontor 少数 få 少数 få 明信片vykort 明信片 vykort 经验 erfarenhet 经验 erfarenhet 脏 smutsig 脏 smutsig 试图 se 试图 se
棕色 brun 棕色 brun 棕色 brun 棕色 brun 而 medan 而 medan 而 medan 而 medan 铅笔 penna 铅笔 penna 铅笔 penna 铅笔 penna 运动 rörelse 运动 rörelse 运动 rörelse 运动 rörelse 小说 fiktion 小说 fiktion 小说 fiktion 小说 fiktion 脂肪 fett 脂肪 fett 脂肪 fett 脂肪 fett 信封 kuvert 信封 kuvert 信封 kuvert 信封 kuvert 选择 välja 选择 välja 选择 välja 选择 välja 杂志 tidskrift 杂志 tidskrift 杂志 tidskrift 杂志 tidskrift 周期 cykel 周期 cykel 周期 cykel 周期 cykel 棕色 brun 棕色 brun 而 medan 而 medan 铅笔 penna 铅笔 penna 运动 rörelse 运动 rörelse 小说 fiktion 小说 fiktion 脂肪 fett 脂肪 fett 信封 kuvert 信封 kuvert 选择 välja 选择 välja 杂志 tidskrift 杂志 tidskrift 周期 cykel 周期 cykel 图书馆 bibliotek 图书馆 bibliotek 图书馆 bibliotek 图书馆 bibliotek 上升 stiga 上升 stiga 上升 stiga 上升 stiga 原因 orsak 原因 orsak 原因 orsak 原因 orsak 云 moln 云 moln 云 moln
云。moln。当前。nuvarande。当前。nuvarande。当前。nuvarande。当前。nuvarande。南部的。sydlig。南部的。sydlig。南部的。sydlig。南部的。sydlig。言语。tal。言语。tal。言语。tal。言语。tal。好。shoot。好。shoot。好。shoot。好。shoot。大街。avenue。大街。avenue。大街。avenue。大街。avenue。国民。nationell。国民。nationell。国民。nationell。国民。nationell。图书馆。bibliotek。图书馆。bibliotek。上升。stiga。上升。stiga。原因。orsak。原因。orsak。云。moln。云。moln。当前。nuvarande。当前。nuvarande。南部的。sydlig。南部的。sydlig。言语。tal。言语。tal。好。shoot。好。shoot。大街。avenue。大街。avenue。国民。nationell。国民。nationell。宾语。objekt。宾语。objekt。宾语。objekt。宾语。objekt。古典。klassisk。古典。klassisk。古典。klassisk。古典。klassisk。和平的。stilla。和平的。stilla。和平的。stilla。和平的。stilla。约定。utnämning。约定。utnämning。约定。utnämning。约定。utnämning。地面。jord。地面。jord。地面。jord。地面。jord。特别。särskild。特别。särskild。特别。särskild。特别。särskild。平均。medel。平均。medel。平均。medel。平均。medel。温度。temperatur。温度。temperatur。
温度 temperatur 温度 temperatur 污染 förorena 污染 förorena 污染 förorena 污染 förorena 报告 rapportera 报告 rapportera 报告 rapportera 报告 rapportera 宾语 objekt 宾语 objekt 古典 klassisk 古典 klassisk 和平的 stilla 和平的 stilla 约定 utnämning 约定 utnämning 地面 jord 地面 jord 特别 särskild 特别 särskild 平均 medel 平均 medel 温度 temperatur 温度 temperatur 污染 förorena 污染 förorena 报告 rapportera 报告 rapportera 冰 is 冰 is 冰 is 冰 is 融化 smälta 融化 smälta 融化 smälta 融化 smälta 快速 snabb 快速 snabb 快速 snabb 快速 snabb 雨 regn 雨 regn 雨 regn 雨 regn 下面 nedan 下面 nedan 下面 nedan 下面 nedan 烧伤 bränna 烧伤 bränna 烧伤 bränna 烧伤 bränna 气候 klimat 气候 klimat 气候 klimat 气候 klimat 影响 effekt 影响 effekt 影响 effekt 影响 effekt 水平 nivå 水平 nivå 水平 nivå 水平 nivå 生产 producera 生产 producera 生产 producera 生产 producera 冰 is 冰 is 融化 smälta 融化 smälta 快速 snabb
快速 snabb 雨 regn 雨 regn 下面 nedan 下面 nedan 烧伤 bränna 烧伤 bränna 气候 klimat 气候 klimat 影响 effekt 影响 effekt 水平 nivå 水平 nivå 生产 producera 生产 producera 低 låg 低 låg 低 låg 低 låg 难 svår 难 svår 难 svår 难 svår 严 längs 严 längs 严 längs 严 längs 钱包 plånbok 钱包 plånbok 钱包 plånbok 钱包 plånbok 罢工 strejk 罢工 strejk 罢工 strejk 罢工 strejk 决定 besluta 决定 besluta 决定 besluta 决定 besluta 课程 kurs 课程 kurs 课程 kurs 课程 kurs 船 båt 船 båt 船 båt 船 båt 海 hav 海 hav 海 hav 海 hav 睡着 sovande 睡着 sovande 睡着 sovande 睡着 sovande 低 låg 低 låg 难 svår 难 svår 严 längs 严 längs 钱包 plånbok 钱包 plånbok 罢工 strejk 罢工 strejk 决定 besluta 决定 besluta 课程 kurs 课程 kurs 船 båt 船 båt 海 hav 海 hav 睡着 sovande 睡着 sovande
上på上på上på上på木trä木trä木trä木trä 下沉 sjunka 下沉 sjunka 下沉 sjunka 下沉 sjunka 潜水 dyka 潜水 dyka 潜水 dyka 潜水 dyka 银 silver 银 silver 银 silver 银 silver 玻璃 glas 玻璃 glas 玻璃 glas 玻璃 glas 能源 energi 能源 energi 能源 energi 能源 energi 风扇 fläkt 风扇 fläkt 风扇 fläkt 风扇 fläkt 资源 källa 资源 källa 资源 källa 资源 källa 仙女 f 仙女 f 仙女 f 仙女 f 上 på 上 på 木 trä 木 trä 下沉 sjunka 下沉 sjunka 潜水 dyka 潜水 dyka 银 silver 银 silver 玻璃 glas 玻璃 glas 能源 energi 能源 energi 风扇 fläkt 风扇 fläkt 资源 källa 资源 källa 仙女 f 仙女 f 故事 berättelse 故事 berättelse 故事 berättelse 故事 berättelse 所有者 ägare 所有者 ägare 所有者 ägare 所有者 ägare 运气 tur 运气 tur 运气 tur 运气 tur 奖 ära 奖 ära 奖 ära
奖。ära。行。rad。行。rad。行。rad。行。rad。妒忌。svartsjuka。妒忌。svartsjuka。妒忌。svartsjuka。妒忌。svartsjuka。北。norr。北。norr。北。norr。北。norr。灰色。grå。灰色。grå。灰色。grå。灰色。grå。现金。kontanter。现金。kontanter。现金。kontanter。现金。kontanter。链。kedja。链。kedja。链。kedja。链。kedja。故事。berättelse。故事。berättelse。所有者。ägare。所有者。ägare。运气。tur。运气。tur。奖。ära。奖。ära。行。rad。行。rad。妒忌。svartsjuka。妒忌。svartsjuka。北。norr。北。norr。灰色。grå。灰色。grå。现金。kontanter。现金。kontanter。链。kedja。链。kedja。事故。olycka。事故。olycka。事故。olycka。事故。olycka。返回。lämna tillbaka。返回。lämna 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 tillbaka。作弊。fuska。作弊。fuska。作弊。fuska。作弊。fuska。法庭。domstol。法庭。domstol。法庭。domstol。法庭。domstol。心神。sinne。心神。sinne。心神。sinne。心神。sinne。发现。upptäck。发现。upptäck。发现。upptäck。发现。upptäck。说明。förklara。说明。förklara。说明。förklara。说明。förklara。科学。vetenskaplig。科学。vetenskaplig。
科学 vetenskaplig 科学 vetenskaplig 实验 experimentera 实验 experimentera 实验 experimentera 实验 experimentera 目的 ändamål 目的 ändamål 目的 ändamål 目的 ändamål 事故 olycka 事故 olycka 返回 lämna tillbaka 返回 lämna tillbaka 作弊 fuska 作弊 fuska 法庭 domstol 法庭 domstol 心神 sinne 心神 sinne 发现 upptäck 发现 upptäck 说明 förklara 说明 förklara 科学 vetenskaplig 科学 vetenskaplig 实验 experimentera 实验 experimentera 目的 ändamål 目的 ändamål 某处 någonstans 某处 någonstans 某处 någonstans 某处 någonstans 天鹅 svan 天鹅 svan 天鹅 svan 天鹅 svan 湿 våt 湿 våt 湿 våt 湿 våt 贼 tjuv 贼 tjuv 贼 tjuv 贼 tjuv 法官 bedöma 法官 bedöma 法官 bedöma 法官 bedöma 可怜 synd 可怜 synd 可怜 synd 可怜 synd 烘烤 baka 烘烤 baka 烘烤 baka 烘烤 baka 新鲜 färsk 新鲜 färsk 新鲜 färsk 新鲜 färsk 继续 fortsätta 继续 fortsätta 继续 fortsätta 继续 fortsätta 突然 plötslig 突然 plötslig 突然 plötslig 突然 plötslig 某处 någonstans 某处 någonstans 天鹅 svan 天鹅 svan 湿 våt
湿 våt 贼 tjuv 贼 tjuv 法官 bedöma 法官 bedöma 可怜 synd 可怜 synd 烘烤 baka 烘烤 baka 新鲜 färsk 新鲜 färsk 继续 fortsätta 继续 fortsätta 突然 plötslig 突然 plötslig 呼吸 andas 呼吸 andas 呼吸 andas 呼吸 andas 劝告 ge råd 劝告 ge råd 劝告 ge råd 劝告 ge råd 明智的 klok 明智的 klok 明智的 klok 明智的 klok 硬币 mynt 硬币 mynt 硬币 mynt 硬币 mynt 同学 klasskompis 同学 klasskompis 同学 klasskompis 同学 klasskompis 先生 herr 先生 herr 先生 herr 先生 herr 袋鼠 känguru 袋鼠 känguru 袋鼠 känguru 袋鼠 känguru 已经 redan 已经 redan 已经 redan 已经 redan 首都 huvudstaden 首都 huvudstaden 首都 huvudstaden 首都 huvudstaden 屋顶 tak 屋顶 tak 屋顶 tak 屋顶 tak 呼吸 andas 呼吸 andas 劝告 ge råd 劝告 ge råd 明智的 klok 明智的 klok 硬币 mynt 硬币 mynt 同学 klasskompis 同学 klasskompis 先生 herr 先生 herr 袋鼠 känguru 袋鼠 känguru 已经 redan 已经 redan 首都 huvudstaden 首都 huvudstaden 屋顶 tak 屋顶 tak
贪婪 girig 贪婪 girig 贪婪 girig 贪婪 girig 标题 titel 标题 titel 标题 titel 标题 titel 曾经 någonsin 曾经 någonsin 曾经 någonsin 曾经 någonsin 咖啡店 café 咖啡店 café 咖啡店 café 咖啡店 café 走道 gång 走道 gång 走道 gång 走道 gång 会员 medlem 会员 medlem 会员 medlem 会员 medlem 面包店 bageri 面包店 bageri 面包店 bageri 面包店 bageri 智慧 visdom 智慧 visdom 智慧 visdom 智慧 visdom 冷静 lugna 冷静 lugna 冷静 lugna 冷静 lugna 紧张 nervös 紧张 nervös 紧张 nervös 紧张 nervös 贪婪 girig 贪婪 girig 标题 titel 标题 titel 曾经 någonsin 曾经 någonsin 咖啡店 café 咖啡店 café 走道 gång 走道 gång 会员 medlem 会员 medlem 面包店 bageri 面包店 bageri 智慧 visdom 智慧 visdom 冷静 lugna 冷静 lugna 紧张 nervös 紧张 nervös B vägg B vägg B vägg B vägg Liang ljus Liang ljus Liang ljus Liang ljus 似乎 verka 似乎 verka 似乎 verka 似乎 verka 监狱 fängelse 监狱 fängelse 监狱 fängelse
监狱 fängelse 帅 betygsätta 帅 betygsätta 帅 betygsätta 帅 betygsätta 交叉 korsa 交叉 korsa 交叉 korsa 交叉 korsa 事实 faktum 事实 faktum 事实 faktum 事实 faktum 欣赏 uppskatta 欣赏 uppskatta 欣赏 uppskatta 欣赏 uppskatta 压 anka 压 anka 压 anka 压 anka 枪 pistol 枪 pistol 枪 pistol 枪 pistol b vägg b vägg liang ljus liang ljus sihu verka sihu verka jianyu fängelse jianyu fängelse shuai betygsätta shuai betygsätta jiaocha korsa jiaocha korsa shishi faktum shishi faktum xinshang uppskatta 欣赏 uppskatta 压 anka 压 anka 枪 pistol 枪 pistol 旗 flagga 旗 flagga 旗flagga 旗 flagga 一般 allmän 一般 allmän 一般 allmän 一般 allmän 意见 åsikt 意见 åsikt意见 åsikt 意见 åsikt 很快 snabbt 很快 snabbt 很快 snabbt 很快 snabbt 当然 säkert 当然säkert 当然 säkert 当然 säkert 孵化 kläcka 孵化 kläcka 孵化 kläcka 孵化 kläcka 市长 borgmästare市长 borgmästare 市长 borgmästare 市长 borgmästare 钟 klocka 钟 klocka
钟。klocka。钟。klocka。嘎嘎。kvaksalvare。嘎嘎。kvaksalvare。嘎嘎。kvaksalvare。嘎嘎。kvaksalvare。ni är。skämma bort。ni är。skämma bort。ni är。skämma bort。ni är。skämma bort。旗。flagga。旗。flagga。一般。allmän。一般。allmän。意见。åsikt。意见。åsikt。很快。snabbt。很快。snabbt。当然。säkert。当然。säkert。孵化。kläcka。孵化。kläcka。市长。borgmästare。市长。borgmästare。钟。klocka。钟。klocka。嘎嘎。kvaksalvare。嘎嘎。kvaksalvare。ni är。skämma bort。ni är。skämma bort。赢得。vinna。赢得。vinna。赢得。vinna。赢得。vinna。窗帘。gardin。窗帘。gardin。窗帘。gardin。窗帘。gardin。足球。football。足球。football。足球。football。足球。football。位于。lögn。位于。lögn。位于。lögn。位于。lögn。小鸭。ankunge。小鸭。ankunge。小鸭。ankunge。小鸭。ankunge。头盔。hjälm。头盔。hjälm。头盔。hjälm。头盔。hjälm。保护。skydda。保护。skydda。保护。skydda。保护。skydda。墙纸。tapet。墙纸。tapet。墙纸。tapet。墙纸。tapet。粉。rosa。粉。rosa。粉。rosa。粉。rosa。随时。helst。随时。helst。随时。helst。随时。helst。赢得。vinna。赢得。vinna。窗帘。gardin。窗帘。gardin。足球。football。
足球 fotboll 位于 lögn 位于 lögn 小鸭 ankunge 小鸭 ankunge 头盔 hjälm 头盔 hjälm 保护 skydda 保护 skydda 墙纸 tapet 墙纸 tapet 粉 rosa 粉 rosa 随时 helst 随时 helst